Då fortsätter vi lektionen om marknadsföringsrätten som är en del av marknadsrätten. Och vi pratar som sagt om mest om marknadsföringslag. Och jag tänker i denna del av lektionen presentera en hyfsat heltäckande, ska jag säga, hyfsat heltäckande bild av vad jag i alla fall tycker är de mest för oss relevanta delarna av regleringen av marknadsföringslagen. Det vill säga, vad är det egentligen marknadsföringslagen reglerar? Jag har ju sagt tidigare att det reglerar mötet mellan, alltså när en näringsidkare försöker antingen sälja eller köpa en produkt via så kallad marknadsföring. Alltså där man har syfte att påverka någon att antingen köpa eller sälja. Men det säger ju inte så väldigt mycket. Här kommer då lite mer detaljer. Dock ganska kortfattat. Sen kommer jag bygga vidare på det i ett par inspelningar här där jag tittar på några av de här sakerna mer detaljerat. Och då är det bland annat då följande som regleras. Ett förbud mot att fortsätta bedriva marknadsföring som är så kallad otillbörlig marknadsföring. Och det här framgår av 23 paragrafen, alltså att en näringsidkare kan förbjudas att fortsätta med sådan marknadsföring som är otillbörlig. Men vad som är otillbörlig marknadsföring, det säger oss kanske inte så jättemycket just nu. Och därför så ska vi titta på det här nu. Hur definierar marknadsföringslagen något som otillbörligt? Och det är om den antingen då strider mot så kallad god marknadsföringssed. Och det här marknadsföringssed har vi i 5-6 paragraferna. Men jag ska säga där att man blir inte så väldigt mycket klokare om man läser 5-6 paragraferna. För vad som är god marknadsföring, vi tittar på det. Ska bara se. Jag har den. Här någonstans ska jag ha den. Nej. Jag har den här. Där har vi. Om vi går till, jag är inne på riksdagen.se den här gången faktiskt. God marknadsföringssed. Marknadsföring ska stämma överens med god marknadsföringssed, säger oss ingenting. Marknadsföring som strider mot god marknadsföringssed enligt 5 paragrafen är att anses som otillbörlig. Kopplingen där till 23 paragrafen, eller hur? 23 paragrafen, det en näringsidkare kan förbjudas att fortsätta med så kallad otillbörlig marknadsföring. Här av alltså 6 paragrafen får vi veta att marknadsföring som strider mot god marknadsföringssed är otillbörlig och alltså enligt 23 paragrafen kan förbjudas att få fortsätta och så vidare. Men det säger oss fortfarande ingenting vad som är god marknadsföringssed. Och då ska jag säga så här, jag är ingen expert på det. Men däremot så vet jag så mycket att god marknadsföringssed kan vara väldigt olika beroende på vilken typ av marknadsföring det är. Och för vilken typ av produkter god marknadsföringen syftar. Alltså inom olika produktkategorier så har man olika sådana här definitioner av vad som är god marknadsföringssed. Man kan säga att god marknadsföringssed, det är det som såklart, det får inte strida mot någon lag. Men också sådant som man inom branschen har kommit överens om ska vara schyssta spelregler. Det kan vara liksom att stora företag eller de näringsidkare som finns inom den här branschen kommer överens om att på ett visst sätt man ska göra det. Det kan också vara så att man har praxis, alltså domstolstolkningar av olika saker som säger helt enkelt att den här typen av agerande är står i strid med god marknadsföringssed. Så att för att få en helhetsbild av vad begreppet god marknadsföringssed innebär så måste man alltså titta på rätt mycket olika saker. Olika typer av dokument som parterna har själva kommit överens om. Olika kanske saker som, ja, det kan vara en myndighet som kanske har kommit fram till någon riktlinje som man måste hålla sig till. Det kan också alltså vara praxis från domstolarna som har kommit fram till sådana här saker. Fundera på om vi ska titta lite på en sak. Vänta lite. Jag kom faktiskt fram till att vi ska göra det. Vi ska titta lite på
ett ställe där man kan hitta en hel del dokumentation kring det här med marknadsföring och vad som kan anses vara god marknadsföringssed. Mycket av det kan man faktiskt hitta via Konsumentverket. Och då går man till konsumentverket.se. Så stänger man ner alla sådana frågor man får om man inte vill vara med i en massa undersökningar och grejer. Sen är det lättast att gå till företag. Nu tänker vi oss att vi är företagare. Och sen har vi, nu ser den här ut så här idag. Nu är det ju november 2016. Det kanske ser annorlunda ut när du tittar på det här. Men någon sån här grej borde finnas på Konsumentverket. Jag klickar på företag och sen marknadsföring. Då får jag upp en hel massa här kring vad som är marknadsföring och vad marknadsföringsrätten innebär. Och det kan ju vi ha jättestor nytta av i den här kursen. Så gå gärna hit och kolla. Så. Bland annat så kan man läsa om det här med god marknadsföringssed. Och då står det här, det är liksom vad som är acceptabelt inom marknadsföring. Och normerna finns både i rättsliga, som jag sa, då lagar, utomrättsliga regler, till exempel då branschkoder och så vidare. Och olika typer av såna här överenskommelser mellan olika aktörer inom branschen. Men jag tror att man kan hitta en del länkar här och en av dem ska vi faktiskt titta på. Jag scrollar ner lite här. Konsumentverkets föreskrifter och allmänna råd. De är ofta väldigt bra att titta på när man vill se lite vad har man, vad är den samlade bilden av vad som är okej att göra inom marknadsföring, inom de olika rättsområdena eller de olika produktområdena. Här kan du se alkohol och tobak till exempel, energi, sport, fritid, resor, telekom och så vidare. Den vi ska titta på nu som jag ska exemplifiera lite med det är övrigt ej branschspecifikt. För jag vill faktiskt titta på vad som gäller för barn. Det tycker jag är ganska viktigt och jag kommer nog återkomma till det någon mer gång faktiskt i den här lektionen. En sådan då som vi vägledning om marknadsföring riktad till barn och unga. En PDF som vi kan läsa här. Jag har redan laddat ner den så att jag ska kunna rita lite i den. Den ser ut så här. Om vi börjar från början så ser den ut så här. Ett stort frågetecken. Vägledning om marknadsföring riktad till barn och unga. Superbra grejer på Konsumentverket. Och vi ska titta på ett ställe där det faktiskt nämns det här med god marknadsföringssed här. Det finns säkert på fler ställen än som jag har koll på nu. Och det är fjärde kapitlet när det kommer till så kallad direktreklam. Direktreklam är när reklam är riktad till en specifik person. Till exempel ett brev skickas hem med min adress, mitt namn på. Då är det direktreklam till mig. Det är inget generellt som går ut i en tv-sändning till exempel till hela befolkningen. Så att man till mig. Det finns hur mycket som helst man kan lära sig av de här och jag tänker inte sitta och göra det i en inspelning och så. Ni kan få läsa hur mycket sånt här ni själva vill egentligen. Man kan lära sig mycket detaljer kring marknadsföringsrätten. Och jag kan ju absolut inte alla de här sakerna så ingen idé för mig att sitta och hitta på. Utan man får läsa sig till när man behöver svaren. Som nu till exempel, jag satt innan och funderade på hur mycket marknadsföring är tillåtet till barn. Och ni behöver inte lära er allt utan till så här. Det här är bara det vi gör just nu. Det är bara för att exemplifiera hur du kan hitta vad som till exempel kan vara god marknadsföringssed. Kopplat till direktreklam då så kan man se att för det första så står det inget egentligen direkt i lagen vad som gäller för barn och unga. Egentligen väldigt lite och framförallt inte kopplat till begreppet direktreklam. Men här kan vi se att se, jag kan stryka under lite här. Enligt praxis i Marknadsdomstolen är det inte överensstämmande med god marknadsföringssed att skicka adresserad direkt per reklam till personer under 16 år. De här dokumenten innehåller alltså en hel del information om till exempel vad som är god marknadsföringssed. Vad man ska tänka på som företagare när man marknadsför sina produkter. Så titta på det om det är så att ni ska driva företag någon gång innan ni börjar med marknadsföring. Kolla med Konsumentverket, de har jättemycket information. Här är så ett exempel på där de faktiskt definierar då vad som är god marknadsföringssed. Och då kan man alltså säga, efter den här väldigt långa utläggningen, om jag går tillbaka till min presentation här.
att enligt 23 paragrafen så kan reklammarknadsföring förbjudas om den är otillbörlig. Den är otillbörlig om den strider mot god marknadsföringssed. Det såg vi i 6 paragrafen. Vad är god marknadsföringssed? Ja, det kan vi inte snabbt säga alltså, enligt min förra långa utläggning här. Och vi kan inte lära oss det utantill. Vi får söka det svaret i ett givet specifikt tillfälle. Till exempel vill jag se hur är det med direktreklam riktad till barn och unga. Ja, där fanns det en dom i Marknadsdomstolen som har blivit då det praxis som vi kan använda en del i att se på vad det är god marknadsföringssed. Ja, man får inte skicka direktreklam till barn under 16 år, till exempel. Det var en lång utsvävning där på den, men så blir det ibland. Vi ska se. Ja, vidare, vad är otillbörlig marknadsföring? Jo, det är marknadsföring som är aggressiv. Och det har vi i 7-7a-paragraferna. Och det här kommer det mer om senare i en separat inspelning, så jag säger inte så mycket mer om det just nu. Eller så är den otillbörlig om den är vilseledande. Kommer också massa om det snart som ni ser här. Det har vi i 8-10 samt 12-17 paragraferna framförallt. Vad som är vilseledande marknadsföring. Men det här kommer jag till mer som sagt var. Men det innehåller ett förbud mot, eller så här, en näringsidkare kan förbjudas att fortsätta med en viss marknadsföring om den är otillbörlig. Och vad som är otillbörlig definieras då som om det strider mot god marknadsföringssed, den är aggressiv eller den är vilseledande. Ja, då går vi vidare. Det finns också bestämmelser om reklamidentifiering, krav på reklamidentifiering i marknadsföringslagen. Det betyder enligt 9 paragrafen så måste det vara tydligt att det rör sig om marknadsföring. Det här kan vara första stycket. Det får alltså inte vara tveksamt att man får inte sitta och tro att det här är ett nyhetsredaktionellt inslag, alltså någonting som vi tror kommer från en vanlig nyhetsredaktion om någonting. Utan vi ska som konsumenter veta att det här rör sig om marknadsföring. Därav vet ni ju att om ni tittar på TV till exempel då, och det är reklampausen, så då ska det fram, då kommer det någon slags melodi och sen så kanske det står reklam. Och sen alla de här reklamerna som sänds inom det här, ja, där ska det också tydligt framgå att det här är reklam och vem som står bakom det kommer något sagt också. Det ska tydligt framgå vem som svarar för marknadsföring. Är det så att man har en reklamfilm i ett sån här reklamblock eller att man har en artikel i en tidning som ser ut som en vanlig nyhetsartikel, men det är reklam, ja, då måste det framgå. Då får man alltså skriva där, det här är en annons ifrån och så vilket företag det gäller. Reklamidentifiering, alltså 9 paragrafen. Jätteviktigt. Marknadsföringslag innehåller också begränsningar i möjligheten att peka ut annan näringsidkare eller dennes produkter, så kallad jämförande reklam. Jämförande reklam är också ett centralt begrepp. Ni ser att jag har fetmarkerat och kursiverat lite sådana här centrala begrepp. Jämförande reklam. Här kommer vi in på det där med att marknadsföringslagen inte enbart skyddar konsumenten i förhållande till näringsidkare utan också näringsidkare emellan. Så att man inte sätter den normala konkurrensen ur spel, den fungerande konkurrensen ur spel genom att man snackar skit om sina konkurrenter till exempel. Och det här då, man kan säga så här, det är inte förbjudet att jämföra sig med ett annat varumärke, en annan näringsidkare i sin marknadsföring. Men det är begränsat så tillvida att man måste hålla sig inom vissa undantag som finns i 1-8 punkterna här i 18 paragrafen. Ska vi titta någonting på dem kanske? Ja, men det gör vi va? Vi har den här där. Så är 18. Näringsidkare får i sin reklam direkt eller indirekt peka ut en annan näringsidkare eller dennes produkter bara om jämförelsen
inte är vilseledande. Det får alltså inte vara så att, det är syftet att missleda mottagaren på något sätt. Och det får bara vara om det avser produkter som svarar mot samma behov eller samma ändamål. Det ska alltså vara samma typ av produkter. Det ska beskrivas på ett objektivt sätt. Det ska vara väsentliga, relevanta, kontrollerbara delar eller egenskaper hos den här produkten som man jämför sig med. Man får inte göra det på ett sätt så att man förväxlas med att vara en annan näringsidkare eller ett annat varumärke på något sätt. Ja, det här är exempel då på jämförande reklam. Ni kan ju titta mer på det, 18 paragrafen. Men det finns alltså begränsningar i så kallad jämförande reklam. Går tillbaka så här. Lite synd att jag börjar om från där jag var innan. Någon kan ju mejla mig och säga, det behöver du inte göra Daniel. Om ni vet hur man gör. Där var vi. Och sen nästa grej vi har då, det är begränsningar i möjligheten att till fysisk person, det vill säga du och jag som privatpersoner, vi är fysiska personer. Juridisk person, det har vi ju lärt oss i den här kursen också, att det är till exempel ett aktiebolag eller någon så som kan ha rättslig handlingsförmåga utan att vara en fysisk person. Men fysiska personer, det är du och jag som privatpersoner kan vi säga. Och då är det begränsningar i möjligheten att till oss då utan vårt samtycke genom e-post, fax eller liknande kommunikationssystem sända reklam, så kallad obeställd reklam. Den typen av reklam som skulle skickas till oss i så fall, den skulle vara obeställd och det finns det då begränsningar i hur man får göra. Hur får man alltså skicka reklam till någon som inte har beställt reklamen själv eller aktivt satt sig och tittat på tv-program med reklampaus eller så. Och det här har vi då i huvudsak i 19-20 paragrafen där det finns sådana begränsningar. Till exempel, här har jag faktiskt valt att plocka ut några sådana. Samtycke måste sökas för att i framtiden få använda samma elektroniska adress för marknadsföring som insamlats vid tidigare försäljning. Därför går 19 paragrafen, andra stycket, första punkten. Om ni har köpt någonting, ofta köper man saker på nätet nu för tiden och sen så får man fylla i en mejladress. Och då får i alla fall jag ibland frågan, nu köper jag inte jättemycket på nätet, men jag har fått det några gånger. Får vi i framtiden använda den här mejladressen som i marknadsföringssyfte på det sättet? Om jag då svarar att nej, det får ni inte, då får de inte i sin tur skicka marknadsföring till mig via den adressen i framtiden. För då är det en obeställd reklam som inte är okej. Så tänk på det när ni får sådana frågor när ni köper saker på nätet eller i huvudsak när ni ger ut er mejladress till en näringsidkare på något sätt. Det kan vara i någon form av undersökning eller något så här. Se om ni har möjlighet att frånsäga framtida reklam så är det väl bra att göra det om man inte vill ha massa reklam. Ja, och en sak som ni också säkert känner igen, det är att om ni får marknadsföring via e-post så finns det, eller i alla fall ska finnas, med en avregistreringsadress. Ofta är det någon form av länk man klickar på, så kommer man till en annan sida, så står det att vill du verkligen inte ha mer marknadsföring från oss, så får man klicka på typ ja eller någonting sånt. Och då är man avregistrerad på deras listor. Någon form av sån här kontakt eller adressuppgift ska finnas i ett e-post som innehåller marknadsföring, så att man kan avsäga sig marknadsföring framöver. Vad gör man om det inte är det? Ja, Konsumentverket kan ni gå till då igen. Där kan man välja att vara istället för, som vi valde nyss, företagare, så kan man vara konsument. Och då kan man göra en anmälan faktiskt. Ja, och sen innehåller faktiskt också marknadsföringslagen lite olika påföljder. Och de ska vi också prata om mer senare. Nu borde jag ha kursiverat och fetmarkerat C här. Så att ni får ju göra det då. Förbud, åläggande, vite, marknadsstöringsavgift och skadestånd. Här kommer jag att prata om lite längre fram vad det innebär. Bland annat så innebär det helt enkelt att
Ja, förbud har vi sagt lite grann här. Man kan förbjudas från att göra någonting. Och jag kan i korthet säga någonting här då om lite annat som man kan göra. Om man säger då att du får i framtiden inte göra på ett visst sätt, men du gör det, då kan du få betala så kallat vite, alltså ett på förhand bestämt belopp som du får betala om du gör någonting som du inte får. Åläggande är att du ska göra på ett visst sätt, uppmanas att göra på ett visst sätt. Samma sak där, om du inte gör på det sättet så kan du få då betala pengar vid. Marknadsstörningsavgift kommer vi prata lite mer om, så jag säger inte så mycket om det nu, men det är en straffavgift kan man säga om man anses att man har stört marknaden på något sätt. Och skadestånd, det vet ni sedan tidigare, att det är ersättning för skada. Men de tittar vi på lite mer i en separat lektion snart. Det här var 21 minuter, lite skrap på ytan av vad marknadsföringslagen innehåller. Man skulle som sagt kunna titta jättemycket mer på alla de här, och vi skulle kunna spinna vidare hur mycket som helst på det här med till exempel marknadsföringssed, som vi såg att jag hade svårt att ta mig ur egentligen när jag började prata om det. Det finns jättemycket att säga, men allt kanske inte känns jätterelevant, och vi får försöka begränsa ett ganska stort rättsområde till en kurs där det ska ingå jättemycket andra rättsområden. Så att jag är rätt så nöjd med det här, att ni kan det här. Och sen vill jag att ni ska kunna de saker som vi har fortsatt med i den här lektionen, alltså lite fler detaljer kring aggressiv, vilseledande marknadsföring och de så kallade påföljden. Bra.